Hallå allihopa och välkommen till en ny försöker spela video. Detta var egentligen, vad heter det, preparationer, heter det så? Förberedelse, som jag egentligen skulle gjort innan jag satte igång inspelningen, men jag tänkte inte mig för. Ja, ja, hur som helst, nu har ni fått se hela min romlista också. Jag spelar faktiskt in redan nu, 24 april. Och jag ska bara se ljudet. Ja, det var. Och jag var väldigt sugen på att spela in helt enkelt. Och spelet jag ska spela faktiskt är Kung Fu på Nintendo. Vad heter det? En request jag fått av Poolfen 20. Så vi kör igång. One player game. Oh. Awesome musik. Typiskt japansk musik. Okej, okay, ready? Tror att de bara tar en träff och inte fler. Annars hade det varit liksom typ tre mot en. De kommer typ tre på samma gång, verkar det. Okej, okay, man måste stanna som att... Wow! Det där är liksom lite fusk! Hallå? Sluta. Oh, jag kan slå honom också. Men, vad vill du? Kan jag hoppa med den? Kan jag kanske... Yeah, jag kan slå honom mellan benen också. Kom hit då. Kom hit. Wow! Han där måste kunna ta typ två träffar eller någonting. Okej. Okay. Vi kör. Jag spelar in på ett helt nytt sätt faktiskt. Jag spelar in med Camtasia nu. Funderar på att om jag ska göra det. För att filerna blir inte så stora om man spelar in med Camtasia. Spelar man in dem med Fraps så tar man en hel del kan jag säga. Typ 200 megabyte eller någonting. Här kanske vi kan klara oss med 50 megabyte eller någonting. Och det tar inte så lång tid att ladda upp i så fall. Eftersom jag ska ju börja ladda upp varenda dag nu istället. Börja med dagliga inspelningar. Nu när jag ändå inte har så mycket att göra. Det är lättast att kommentera då, tycker jag. Nej, bort med honom. Ja, nu kommer ju två på såna, samma sida. Nej, okej. Okay. Vad betyder det? Draken där uppe egentligen? Ingen aning. Jag är ju snart död också. Ganska bra ljud egentligen för att vara en Nintendo. Eller, jag vet inte vad jag säger. Jag vet inte vad jag säger egentligen. Aj, fick han en kniv skrivet. Kan göra ont. Antar jag. Vad har vi där uppe sen nu? De där som blinkar här. Ja, jag har musen framme för att visa bara. Det är ju ganska smart. Jag tror man kan göra så visserligen med Fraps också. Men det kan ju vara bra om man ska visa någonting speciellt. Kan man använda musen. Okej. Okay. Det där är lite fint. Han inte vill komma i närheten av mig heller. Jaha, okej. Okay. Ny snubbe. What? Visst, whatever. Jag kan ju tänka mig att game B är ju ännu svårare. Jag har fått en del requests förresten. Jag har två spel till att som jag har fått som jag ska spela in. Men det gör jag sen, alltså. Tanken är att jag vill släppa en försök spela video för varje tiotal som avprenumeranter jag får. Så att den här kommer komma ut när jag har 310 prenumeranter. Wow, jag kommer nog inte kunna göra så liksom sen. Om jag så skulle vara uppe på 1000 eller någonting kan jag inte göra så. 1010, 1020. Utan då kanske det kommer en vid 1100 eller någonting. Jag vet inte. Vi får se. Någonting sånt eller vad? Ska vi se. Kan det komma hit? Nej, självklart inte. Självklart inte. Okej.
Hur många flars är det? Är det kanske det som är flars? Det som blinkar uppe? Tiden går ju också. Så det är väl antagligen några poäng eller någonting. Kan jag typ göra någon hadouken eller någonting? Kom då. Nej, det är sinnessjukt. Liksom, vad ska man göra mot honom? Oj, jag ber så hemskt mycket om ursäkt. Oh, ren reflex så slog jag honom. Ja, nu kan jag köra igen. Jag är ledsen för att det var en Steam-ruta som kom upp. Jag brukar faktiskt inte stänga ner Steam när jag spelar in. Inte ens... han håller fast mig. Inte ens Skype heller. Wow. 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 Tänker lite på Little Fighter nu. Det är inte ens i närheten av likt. Wow. Jag tror faktiskt att jag ska börja streama lite ofta också. Jag vet att Polfan 20 har skrivit en hel del till mig och frågat om jag kan streama chattroulette och grejer. Kom då. Ja, försök komma i närheten. Den av min spark, tänkte jag säga. Vänta, kan jag typ såhär hoppsparka eller någonting? Wow! Åh! Oh! Det lät ju nästan ännu coola. Wow! Ja, det här var awesome. Åh, oh, nej! Däremot vet jag att detta spelet inte är så långt. Det brukar vara så... Jag är inte säker, men jag tror att Kung Fu var ett av de här nedspelen som släpptes på den så kallade svarta serien. Och vad man menar med den är alltså... Så dör jag till och med mot en vanlig sån där gubbe. Vad man menar med är de spelen som hade svart etikett, så... Super Mario hade bland annat, Ice Climber hade, och lite andra spel. Men jag tror att det här spelet är inte så långt egentligen. Men väldigt svårt har jag märkt nu. Jag har faktiskt aldrig spelat det någonsin. Så att, ja. Det är lite intressant. Det blir som en, ja det försöker spela, jag väl lite som en Let's Try egentligen. Well, sluta. Det som står ännu med det skulle väl vara bossen, och jag skulle nästan gissa att det är bossen han som jag mötte innan det. Ja, vi får se. Vi får se. Wow, där han. Kom inte närheten av mig. Aj. Kolla, han tar ju nästan, ja okej, kanske inte halva, men. Men. Okej, om inte detta är, alltså detta är väl antagligen inte det svåraste spelet, men ett av de svåraste Nintendo-spelen tillsammans med typ Ninja Gaiden eller någonting. Eller ja, det heter ju egentligen inte Ninja Gaiden i Sverige. I Sverige heter det egentligen Shadow Warriors. Så det kan ju vara värt att veta för er som är intresserade av detta. Jag tror detta får bli typ sista försöket eller någonting. Jag vill inte att videon... Ah, men sluta va. Jag vill inte att videon ska bli alldeles för lång heller. Och han har... Okej. Okay. Aj! Han slår mig i huvudet med honom också. Kom hit då. Alltså jag fattar inte. Går den så klar? Okej, sista försöket var ju, eftersom, alltså, sista livet var det ju. Skulle vara kul att se typ folk som speedrun med det här spelet. Det är lite komiskt. Det ska bli så skönt imorgon också. Jag ska äntligen börja spela in ja, min nya Let's Play då, Mega Man. Mitt Ocarina of Time lades upp idag. Sista avsnittet.
snyggt. Jättebra spel och allting. Men det är Mega Man vi ska spela i alla fall. Så, wow. Det är kul det med faktiskt. Dock är ju Ocarina of Time mycket bättre. Alltså, det är ett bra spel, men ja. Ni förstår nog. Alla har sina favoritspel, om man säger så. Okej. Okay. Hur ska vi göra detta? Det lätta sättet. Eller det svåra sättet. Yeah. Yeah. Okej. Okay. Okej, okay, det ser ut som att det är han. Jag ska bara bomba på honom nu. Ja! Jag finner honom. Nej! Släpp inte tangentbordet. Regeln nummer ett. Släpp inte tangentbordet. Så kommer en mal eller någonting och stör mig samtidigt som jag spelar. Ah, ja. Men jag får tacka så jättemycket för att ni har kollat på videon. Så syns vi i nästa video. Tack för att ni har kollat. Ha det bra. Hej då.